Miljöpartiets språkrör Per Bolund avgår i höst. I en intervju med DN säger Bolund att han vill lämna plats för ett nytt språkrör i god tid till valet 2026. Vem som tar över är en öppen fråga enligt Expressens källor i partiet. Ett namn som anses ligga bäst till är riksdagsledamoten och MP-profilen Daniel Heldén. Även Europaparlamentarikern Jakob Dalunde ses som en möjlig efterträdare. Ytterligare en EU-parlamentariker som lyfts fram är Per Holmgren som har ett förflutet som SVT-meteorolog. Det spekuleras även om den tidigare klimatpolitiska talespersonen Lorenz Tovatt och Gällivare språkrör Henrik Ölvebo. Vem tycker du ska ta över som språkrör? Lämna gärna en kommentar.